Ja, min drottning. Hoppsan. Åh, det där ordnar jag, ers majestät. Drottningen har lite problem. Utmärkt. Då så, iväg med er. Ja, min drottning. Kom hit. Ja, ers majestät. Ursäkta mig. Ni får inte stå på den kungliga regnbågssaken. Oj, jag är hemskt ledsen, ers majestät. Tokiga bekänt. Duger det här, ers majestät? Ja. Hur kan jag stå till tjänst, min drottning? Jag tänker sjunga en sång. Och du ska skriva ner den. Oh, okej. Okay. Jag är så underbar. Jag är så vacker. Åh, så glittrande. Så där, sjung den nu för mig. Jag är så underbar. Högre. Jag är så högre. Vacker och glittrande. Mycket bra. Ja, vår drottning är så vacker och glittrande. Hämta min kungliga droska. Hallå? Mer? Det är för mycket! Det måste vara väldigt intressant. Det här är Greve Grodhund. Han är hälften groda. Det måste vara väldigt intressant. Vart är räpekänden? Du Bingo, kan det vara min tur att vara drottning? Okej. Här kommer drottningen! En ny drottning! Vi älskar ers majestät. Ja, ja. Hur kan jag stå till tjänst, ers majestät?